När Camilla Läckberg var liten upplevde hon allt som oftast att hon inte passade in. Hon trivdes i sin ensamhet och började tidigt skapa egna böcker, den första på 4 sidor som slutade med mordet på tomtens fru. I unga år började hon läsa böcker och plöjde deckare efter deckare. Men att intresset skulle bli en mångmiljonindustri senare år var inget som hon hade en aning om. Jag hade en bästis hemma och det var pappa. Pappa och jag är väldigt lika. Vi förstod varandra, vi satt tysta ihop, säger Camilla Läckberg i SVT:s Stjärnorna på slottet. Camilla Läckberg saknade efter pappan. Skolgången löpte på utan vidare anmärkning. Faktum är att Camilla längtat efter första skoldagen där hon som barn fick möjlighet att visa upp att hon var duktig. Och duktig var hon sannerligen, utgångsbetygen var högsta möjliga. Som 18-åring och student i Göteborg, fick Camilla ett telefonsamtal. Det var hennes pappa som berättade att han diagnostiserats med levercancer. Läkaren hade gett honom beskedet att han förväntades leva i ett halvår till, i själva verket dubblerade han den tiden. När han gick bort fanns hela familjen samlad vid hans sida på sjukhuset. Det som jag fortfarande sörjer och som jag inte riktigt har förstått är de konstanta grejerna som han missar, det är det som gör att det fortfarande är så färskt. Säger Camilla Läckberg samtidigt som tårarna rinner ned längs hennes kinder. Lever med skvaller och avundsjuka. Camilla Läckberg började efter examen att arbeta som ekonom, men vantrivdes något oerhört. Samtidigt ägnade hon sig åt sin hobby. Att skriva deckare. När hon, liksom många andra, skickade sitt manus till bokförlag hände det som däremot händer ytterst sällan. Efter bara några dagar hörde förlaget av sig och ville ge ut boken. Resten är, som man brukar säga, historia. Eller i Camilla Läckbergs fall, 10 böcker utgivna i 60 länder, på 37 språk sålda i 22,5 miljoner exemplar. Annons. Efter sin andra skilsmässa kom plötsligt skvallerpressen och kvällspressen att intressera sig för henne. Skvallerrubrikerna avlöste varandra och plötsligt började okända människor uttrycka agg mot henne. Inte minst på sociala medier. Sven Melander är säker på vad det beror på, det faktum att Camilla inte rädds att prata om och visa upp sin framgång som kvinna. Hon är framgångsrik och hon har skapat det själv och skäms inte. Hon är inte ödmjuk på det här svenska sättet, jag hade en väldig tur, säger Sven Melander och fortsätter.
Det är internets förbannelse, för om du retade dig på något förr så fick du sätta dig ner och skriva ett brev till en tidning och sen lästes det av en redaktör och 99% av det som publiceras på internet skulle en normal redaktör slänga.